61,12 temperaturen i en bastu steg under 50 minuter enligt formen y är lika med 18 plus 1,5x. Där y, grader Celsius, är temperaturen efter x timme. Så har vi här y, i grader Celsius. Här har vi x som är minuter. Så, ska vi titta på a. Frågan. Jag skriver formen först. Y är lika med 18 därmed 1,5x. Det vet vi att det ska vara för 50 minuter. Okej. Okay. Så har vi Y. Ja, nu då. Vilken var temperatur efter 20 minuter? Det är bra om vi kan göra en tabell först. Till exempel. Vi kan ta 10 och 20 då. 10, nej. 5, 10, 20, 30, 40. Och den högsta är det. 50 minuter ska det vara. Okej? Okay? Och då tar vi x och y först. Vi börjar med 5. Så har vi 18 och därmed 1,5 multiplicerar med 5. Vad blir det då? Då har vi 18 och därmed 1,5 multiplicerar med 5. 18 och därmed 1,5 multiplicerar med 5. 25,5 är det. Om det är 10 så har vi 18 och därmed 1,5 multiplicerar med 5. 15 är med 10 menade jag. 15 och därmed 18 det är 28. Okej, okay, om det är 20 så har vi 18 och därmed multiplicerar med 20 så är det 30 plus 48. Om det är 30 så har vi 18 och därmed 1,5 multiplicerar med 30. Alltså 15 gånger 3, 45 plus 18, 63. Så om vi börjar med 10 där då och 20. Sen 40 där, 60. Kanske, det går bra. Och sen 40 då. 18 och därmed 15 multiplicerar 1,5 multiplicerar med 40. Så 15 gånger 4, 60, 78. Och det är 50, det är under 50 minuter bara. Så 1,5 multiplicerar med 50. Så 15 multiplicerar med 50. 1,5 multiplicerar med 50 menade jag. Och därmed 18. 93. Så har vi 93 där. Har vi 80. 90 där. Så har vi 25,5. I mitten där kanske. Här. 10 är 28. Nära där. 20 är det 48. 48. Det blev inte så. Ska vi tänka. 30, 48. 10 är det 28. Aha, det var fel där. Det är jag som hade gjort fel där. 10, 28. Här är 25. Ja, någonstans där kanske. Här är 30. Här är 30. Och då lite nära där. Nästan. 30. Sen 48. Nästan. 50 där. 25. Här är för hög.
Skvar lite. Så här. 28, 48. Sen 63. Ja, det är lite bättre nu. Och sen 40 är det 78. Så, man ser kanske där nu då. Så, är grafen. Så svarar vi på första frågan då. Det ska vara 48 grader Celsius. B. När var temperaturen 75? Vi tittar på 75 här. Här är 70. Det måste vara i mitten där. När är det? Där är det. Rätt. 35, 37. Ska vi titta om det är rätt? Så har vi temperaturen är 75. Så 75 är lika med 18 och därmed 1,5x. Så vi drar båda led med 18. 18 där. Så har vi 1,5x är lika med 75. Så vi drar med 18. Så har vi 57. Dividerar med 1,5 där. 1,5. Då har vi x. 57 dividerar med 1,5. Så har vi 38. Och jättenära. Tänkte på 37,5. Men det var 38. Men det var jättenära. C. Vad är frågan i C? Hur många grader steg temperaturen per minut? Visar här. Det ska vara 1,5 grader Celsius per minut. D. Är grafen en rätt linje genom Origo? Tyvärr är ditt svar. Svaret är nej. Varför det? Den går igenom 18 grader Celsius istället. Så svaret är nej.